Här är bara löjligt. Jag har tappat höjd som bara fan och nu så försöker jag inte ens återta den. Så. Jag har jagat sensorekon hela jävla fighten. Om det nu ens är en fight, jag kanske bara slåss med mig själv. Hur går det för dig, Trashit? Är du uppe i luften ännu? Eller har du fortfarande brinnande motor? Ja, jag håller precis på att lyfta. Måste bara få upp farten till oss. Kvitteras. Ja, magiska 300 km i timmen. Springfield 2-1, Overlord 1-1, pop-up group 14448 at 1000 hot. Springfield 2-1, Overlord 1-1, merged. Där var du, ja. Altitude. Gans. Vart är ni någonstans? Där igen. Vi är lite inne över land, nära flygbasen. Lilla fulen där. Bakifrån. Alltså, förväntar du dig verkligen att jag ska slåss rättvist? Nej, absolut inte. På riktigt. Jag trodde inte du skulle komma från flygplatsen. Jag axade efter mig, eller hur? Och bara upp efter och Nej, så gjorde jag faktiskt inte, även om det hade varit kul att göra på det viset. Det var faktiskt lite roligare än så faktiskt. Jag flög mot flygplatsen, sen så såg jag dig komma och sen så insåg jag att man behöver ju förbereda GANS lite för mycket i JF-17. Så när jag ropade GANS, då passerade jag dig och hade all avsikt att avfyra GANS. Det var bara det, jag kunde inte. Ah. Så istället fick det bli någonting så underhållande som att bara ropa ut GANS istället. Och sen svängde jag in efter det och det var då jag insåg att du antagligen inte visste vart jag var någonstans. Men märkte du att jag började svänga och då hade jag sett dig. Av någon anledning tittade jag bakåt bara. Jag är som, vad har vi där? Jag hade egentligen tänkt att vänta. Weezer. Yes. Om du kommer ihåg vart Poti ligger någonstans så ligger jag och cirklar över Poti just nu. Om du vill ta en fight. Jag har det på raden, men jag kan fan inte låsa upp det på något jävla sätt. Jaha, det är det som har pipit hela tiden! Nej men... Du har mina sympatier, jag har också haft... Springfield 2-1, Overlord 1-1, Bra 348-412, at 10,000 hot.
Jag vet inte om det är dig jag låst upp nu, men vi får se. Det finns så mycket flygtrafik här i området. Som tur är så verkar det inte finnas några egna bombplan här just nu, så alltid något. Dessutom så störs min datalänk en hel del av att det finns så mycket... Det störs av fartygen. Jag vill ju inte flyga för nära fartygen, därför att om jag gör det så kommer allting bli väldigt, väldigt obehagligt för mig väldigt, väldigt fort. Colt, passing waypoint 2 at 7000. Nu har jag alltså problem med att lyfta också. Kan varken landa eller lyfta. Jag ser det. Det är en fin liten krater som finns där nere på flygplatsen. Ja. För jag var sån så skulle jag säga försök inte ens lyfta. Bra, 349-414 at 6000 hot. Vänta nu, är det en krater mitt i landningsbanan? Jag kan skapa en. Nej tack. Colt, passing waypoint 5 at 7000. Nej, för jag vet inte vad som hände där egentligen. Helt plötsligt den bara slirar ur och sen... Där ser jag en robot som går iväg. Jag vet inte vad jag har skjutit på, men... Ah! Det var godverkande målet. Det där är intressant. Mitt motmedelsprogram utlöses automatiskt. Jag vet inte varför. Tracking. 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 Wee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 
Cracking, cracking, cracking. Tracking, tracking. Jag har tracking. Energiövertag, så det räcker. Springfield 2-1, Overlord 1-1, pop-up group 27242 at 500 hot. Missile. Eller så blev jag för arrogant, vi får se. Nej, det verkar som jag inte blev för arrogant. Tracking, tracking. Missile, missile, missile. Missile, missile, missile. Hej, hej. Hej. Tracking. Åh, lite segare effekter. Tracking. Tracking, tracking. Det här var lite elakt av mig. Men nu ska jag försöka hitta Weezer. Var är... kan tracking. Han vara någonstans då? Tracking, tracking. Se. Tracking. Tracking. Ah, jag sköt fel robot. Jag råkade skjuta en Fox Free mot dig och det var inte avsikten. Det vill säga, Weezer har världens största jävla chans här eftersom jag har bara en robot kvar. Skvallra inte vart han är någonstans. Springfield 2-1, Overlord 1-1, merged. Han är uppe vid sin bil. Där var han, ja. Nu ska jag bara försöka få igång min kanon, för annars har inte jag någonting att skjuta på honom med. Så ja, då hade vi kanonen igång. Hoppas jag, i alla fall. Nej, kanonen var inte igång. Kan kanonen vänligen komma igång, tack. Så, nu har vi kanonen igång. Att man stoppade in en MiG-21-kanon i den här kärran är fan med det största drawback. Man borde aldrig stoppat in en MiG-21-kanon i JF-17. Jag tror Weezer försöker skjuta ner vår tanker.
Jag vet inte riktigt vad Weasel håller på med, men... jag lyckas få iväg Weasel, en missil. Titta bakom dig. Du svängde precis! Jag tänkte liksom att jag tänkte precis säga att till höger, han är till vänster om dig. Jag gillar att du ger honom så korrekta och bra instruktioner. Jag är bakom dig. Springfield 2-1, Overlord 1-1, Bra 27840, at 10,000. Fan vet om jag ens har någon kanonammunition kvar dock. Han hänger kvar bakom dig. Du borde hållit kvar den där svängen. Du borde verkligen hållit kvar den där svängen. Därför att jag höll på att förlora dig. Och sen så vad som hände var att du svängde in rakt igen. Och då återfick jag dig. Nämligen så att jag har en begränsande mjukvara i. Fuel. Jag har en begränsande mjukvara i det här förbannade planet. Så jag kan inte svänga hur jävla tajt som helst. Utan om folk riskerar sådär, ja. En bra bit. Fortsätt svängen bara så kanske du får en på möter honom. Ja, nu börjar min dessutom gnälla om bränsle, så där hade vi en F-18, ja. Fortsätt sväng. Attans. Okej. Det är missan. Jag antar att du förstår nu varför vi inte pratar så mycket i luftstrider. Eller så gör han det och hans mic håller på att dö igen liksom. Han är inte inne i... Han har blivit disconnect. Ja, så han har inte hört någonting. det var synd. Vi får spela upp inspelningen sen. Jag har sinnessjukt dåligt med bränsle just nu. Jag har typ 700 kilo. Ja, det är lite synd att jag, när jag är död, att jag inte kan se... Fan! Det var bra fluget av honom. Han skakade av mig helt och hållet där. Jag kommer få slut på bränsle här alltså. Jag har 400 kilo kvar. Vad sa du? Ni korsar varandra precis. Tracking. Jag har helt tappat vart han är någonstans. Det var bra fluget av dem. Sen så är det också så att hade inte jag bara lekt bort min Fox 3 så hade det här aldrig hänt. Så det... Alltså, det roliga är, hade jag avfyrat min värmesökande så är jag rätt övertygad om att... Där, nu ligger vi... Han sköt ut sig, varför gjorde han det? Motorerna är döda. Fick jag in en träff på honom, eller vad hände? Ja. Du fick in en träff. Vi får se på TacView sen. Alltså, det kommer vara mutual, för jag har typ... 300 kilo kvar. Jag kommer ingenstans med så här lite bränsle. Jag får kapitulera. Jag får landa på er bas. Ja. Jag fick inte killen för den i alla fall. Jag fick ingen kill för det. Det ska bli intressant att kolla attackviewen sen. Nu disconnectade han. Jag hoppas landing han inte är sur. Landing gear. Nej, han brukar landing vara gear. På rätt bra humör. 289 kilo och jag har landing haft gear. Sönder mina landningsställ. Och de kommer landing skjuta gear. På mig när jag försöker landa. Det här kommer gå bra. Landing gear. Eller hur? Det här vill jag se. Landing gear. Landing gear. Passing waypoint 3
at 7000. Där. Tjena. Landing gear. Hallå. Tjena. Vad som hände, men mina kom slutade fungera. Alltså, du flög riktigt jäkla bra där. Och det roliga var att du fick en massa instruktioner och beröm och allting sånt. Och sen så insåg vi att du var inte i kanalen. Nej, fan, jag hände någonting med men det var jäkligt bra fluget där. Jag hade visserligen bara kanonen kvar, men du gav mig aldrig ett tillfälle att komma till skott. Nej, man har ju flugit lite F-16 tidigare. Men det konstiga, konstigt på min sån här track IR. Jag ser inte runt, jag ser bara så fort jag är bak i huvudet. Då får jag bara en närbild rakt in i bakstolen. Jag kan som inte vrida ut så jag kan se vart det var någonstans. Och där blev alltså saken var den, egentligen hade du bara behövt stiga och hålla det borta från mig därför att jag hade slut på bränsle. Ja, jag med, det var därför jag ejectade. Jag fick ju soppa torsk, det var bara korsvart och lobban av.